Men Lena, det där är väl ingen skateboard? Nej, det här är faktiskt det närmaste jag vågar mig någonting på jul. Ja, det passar väl bra, för det finns ju ändå ingenstans att åka skateboard. Nej, det har inte funnits, men det är faktiskt på gång alldeles snart. Ja, hur har den hallen kommit till? Ja, det har varit en ganska lång historia. För ungefär 12 år sedan så var det Vänsterpartiets Lennart Andreasson ihop med Socialdemokraterna som kom på den här idén, och man har gjort jobbet ihop med ungdomarna. De här ungdomarna är inte så unga längre. Många har säkert egna barn idag som vill åka bräda. Sen har det varit en väldigt lång historia, och det har varit många turer. Kanske inte turer på bräda, men i politiken. Och där Socialdemokraterna under lång tid i alla fall har drivit att vi ska ha en hall. Och just nu så heller nu byggs hallen där vi under många år faktiskt har föreslagit att den ska ligga, och det är på Lundby. Jämte Lundbyhallen i Knallerland. Och när kan jag gå dit och åka? Den 5 februari kan du gå dit. Jag hoppas att du tar med dig många nu när vi har en fin hall. Men Lena, du har väl glömt något? Vad kan det vara? Ja, herregud. En hjälm måste man ju ha. Det får man inte glömma. Inte ens ni som ska dit och åka sen.